Lätt, denna. Och då, så din farsa äger Comviq? Nej, jag äger den nu för tiden. Äger du Comviq? Jag äger Comviq. Ja, det här är Lota, pappas favoritön, en Basset. Det här är Comviq då. Det är jag och pappa som drog igång det från början. Nu äger jag hela Comviq. Pappa har gått i pension. Vad fan omsätter ni då per år då? Ja, sen har jag Tele2 också. Ja, vad fan, det var som en jävla omsättning. Jag vet inte, med sådana småpengar. Sen har jag Kinnevik. Ja, fy fan. Investment Company. Ja, just det. Jag har just köpt Volvo. Oh, och jag har just köpt Ericsson. Oh, sen jävlar. Har vi gratistidningen Metro. Så du äger allt det? Ja, sen har vi gratistidningen Metro. Sen äger vi eller jag, TV3, TV6, va? TV8, Viasat. Riks FM på radion, Energy, Bandit Rock. Jag äger även CD-on, en liten skitgrej på nätet. Näthandel. Helvete alltså. Ja. Du har en hel del alltså. Jag har ett börsvärde på 5000 miljarder ungefär. Oj jävlar. Ja. Det är lite lagom. Ja. Det är helt sjukt. Jag bor runt här i Göteborg nu. Jag bor på de bästa hotellen. Jag bor högsta våningen med egna sviter nu. Jag är här en vecka eller så, bor på visit. Jag vill besöka mina gamla hemtrakter då. Ja. Sen har jag med mig ungefär 1300 livvakter. Ja. Jag har väl, ja, men varför? Jag är i hela Göteborg. Ja, men nu då? Ja, jag klarar mig själv ibland. Sen, ja. jag men varför behöver du så många livvakter då? Ja, det vill jag inte säga riktigt. Vadå? Nej, jag vill inte det. Men sen har vi ytterligare en massa bolag, men de är ju Nasdaq-börsen och även på New York Stock Exchange. I even got some placement in China, India, Latin America, Central America, East Europe, Russia, and Finland. Ja, vi är överallt. Jag åker jämt runt med mina plan och jobbar. Fy fan, hur många plan har du? Jag tror jag har en 50-60 Boeing 737. Jaså? Ja. Vad fan ska du med alla runt till då? Alla mina livvakter, mina ekonomer, ekonomichefer, mina finansanalytiker, mina börsmäklare, mina fastighetsdirektörer och massa jävla folk. Jag vet inte. Då behövs det lite plan. Jag har säkert 500-600 000 anställda. Har du några hotell också eller? Vad sa du? Har du några hotell också? Ja, hur många som helst. Ja. Där alla bor då eller? Ja, mina kompisar. Va, har du hur många hotell som helst? Ja. Nu ska jag gå hem en sväng till den lägenheten som har stan. Får jag köpa ett hotell då? Nej. Nej, vad fan. Jag ska köpa allt som finns. Men vad kostar det? Jag ska ha monopolism, tänkte på hela privatmarknaden. Jag har en driv,